Vem var heliga Faustina? En snabb sammanfattning av detta kritiska helgon för idag. Dagens fråga är, kan du ge mig en snabb sammanfattning om vem heliga Faustina Kowalska var och varför hon var så viktig? Det är en bra fråga, dessutom väldigt passande också för att vi igår firade den gudomliga barmhärtighetens söndag, vilket innefaller varje år första söndagen efter påskdagen. Nu är det här verkligen, verkligen viktigt på grund av hur Gud använde henne, så låt oss göra vårt bästa för att sammanfatta Sankt Faustina. Sedan Adam och Evas fall har Gud försökt att föra oss nu skygga och rädda varelser tillbaka till sig själv. I trädgården gav Gud oss löftet om en frälsare och gåvan av en moder. Gud ville att vi skulle lära oss att be om hans nåd, vara barmhärtiga mot andra och helt lita på hans barmhärtighet. Mänskligheten, vi lyssnade inte riktigt så bra. Så den här frälsaren, Jesus Kristus, anlitade lite hjälp kan man säga under århundradena av några stora profeter och helgon. Inte för att han behövde hjälpen, men det är så Gud väljer att arbeta. Och en av de största var Maria Faustina Kowalska, bättre känd som Sankta Faustina. Under 1930-talet gav Jesus Faustina 5 nya nådekanaler eller barmhärtighetskanaler, kända som andakten för Guds barmhärtighet, Divine Mercy, festen och bilden och novenan, rosenkransen och nådetimmen. Allt detta på engelska kallas Divine Mercy och på svenska gudomligheten, Guds gudomliga barmhärtighet. För att hjälpa oss att bättre leva budskapet om Guds barmhärtighet, eller att be om barmhärtighet, vara barmhärtiga mot varandra och att helt lita på Guds barmhärtighet. Mänskligheten lyssnade inte riktigt så bra. Och det är så vi blir dömda. Nu kallade Johannes Paulus den andra Guds barmhärtighet det viktigaste budskapet i vår tid. Det är så viktigt att Jesus sa att Guds barmhärtighet är, citat, mänsklighetens sista hopp till frälsning. Slutcitat. Och han berättade för Sankta Faustina att hon skulle hjälpa honom att förbereda världen för hans slutliga ankomst. Wow, det var 90 år sedan, så ingen kan säga att Gud inte har gett oss tillräckligt med tid att förbereda oss. Okej, med hjälp av det här topprankade helgonet som vi kallar henne, vars fest vi firar den 5 oktober, kan vi vara förberedda. Så, vad är det som är speciellt med henne? Hon föddes 1905 som Helena Kowalska på en liten lantlig gård i Polen. Och hennes far var en bondesnickare och hennes familj som var mycket fattig var mycket religiös. Och hon var den tredje av 10 barn. Hennes uppgift på gården var faktiskt att bryta upp jordklumpar. Så hon var en jordklumpsbrytare. Vid 19 års ålder gick Faustina och hennes syster Natalia på en dans i en park i Polen. Där hon hade en vision av den lidande Jesus. Och han frågade henne hur länge hon tänkte låta honom vänta. Hon insåg att det var bäst att hon svarade på honom, kanske genom att gå in i det religiösa livet eller vad det än nu kunde vara. Hon gick genast till katedralen och där sa Jesus till henne att hon genast skulle åka till Warszawa och gå med i ett kloster. Så det gjorde hon även utan sina föräldrars tillstånd och utan att känna någon i Warszawa. Prata om tillit och förtroende, eller hur?
Så Faustina besökte flera kloster men blev avvisad varje gång på grund av sin låga sociala status. Hon kunde knappt läsa eller skriva och hon hade bara 3 års formell utbildning. Men till slut blev hon dock accepterad av Sisters of Our Lady of Mercy. Och nu visste hon ingenting om klostret hon skulle gå med i annat än att Jesus ledde henne dit, vilket är en ganska bra anledning att gå med. Det var återigen tillit och förtroende till Jesus. Hon tog det religiösa namnet Syster Maria Faustina av det heliga sakramentet. Men Faustina då, som betyder lycklig eller välsignad, hon utförde olika sysslor, hon var kokerska, hon var trädgårdsmästare, hon var till och med portvakt, vilket betyder att hon öppnade dörren för människor, vilket är en god handling av barmhärtighet. Kom ihåg, våra dagliga handlingar av barmhärtighet är viktiga. Hon tillbringade sin tid mellan 8 olika kloster i Polen och vad som i modern tid kallas Litauen. Och det här allt började. Den 22 februari 1931 befann hon sig i sitt rum i Plock i Polen. Och Jesus visade sig för henne som barmhärtighetens kung. Han visade sig personligen, det var inte bara någon inre syn, han visade sig i sin person, klädd i en vit dräkt med röda och bleka strålar som utgick från hans hjärta och berättade för heliga Faustina att nu är det barmhärtighetens tid och att vi inte ska missa denna nådens tid. För att efter detta skulle rättvisans tid komma. Och nu sa hennes mycket speciella biktfader, den heliga Mikael Sopotsko, att han sa åt henne att dokumentera samtalen och meddelandena som hon fick från Jesus, vilket vi idag känner till som Divine Mercy in My Soul, eller The Diary of Saint Faustina, Helga Faustinas dagbok. Och 1934 introducerade denna biktfader Sopotsko henne för en konstnär vid namn Eugene Kasmarovski. Och de arbetade tillsammans för att måla bilden av Guds barmhärtighet baserat på det mönster hon såg. Och Jesus instruerade henne hur hon skulle måla. Nu vet vi att denna bild av Guds barmhärtighet idag har många löften givna till dem som vördar denna bild. Men det blir bättre. Sedan i april 1935 höll Sopotsko återigen den första predikan om Guds barmhärtighet med heliga Faustina närvarande. Detta var den allra första offentliga barmhärtighetens söndag. Som vi firade igår. Jesus gav henne sedan här näs barmhärtighetens rosenkrans för att erhålla barmhärtighet, att erhålla nåd, att lita på Kristi barmhärtighet och nåd och att visa barmhärtighet och nåd mot andra. Faktum är att en av mina favoritrader i dagboken säger att Jesus berättade för henne att präster skulle komma att rekommendera rosenkransen till syndare som deras sista hopp om frälsning. Mycket viktigt, för denna mission fick heliga Faustina många nådegåvor. Hon hade visioner om himlen, helvetet och skärselden. Hon hade förmågan att bilokalisera, vilket innebär att hon kunde vara på 2 ställen samtidigt. Hon hade nåden att läsa själar. Hon är riktigt framträdande här faktiskt. Och hon led verkligen mycket. Faktum är att hennes systrar ibland trodde att hon fejkade, men hon offrade dessa lidanden för att försona för synderna i hela världen. Och detta är mycket viktigt, hon led till och med smärtan av en abort 3 gånger, förlorade medvetande till och med, för att erbjuda reparation till Gud för de själar som mördats i sina mammors livmoder. Gud gav dock även tröst. Ett av mina favoritexempel är att Faustina är en av endast 3 personer som någonsin skådat en serafimängel tillsammans med profeten Jesaja och heliga Franciscus.
Wow. Så, för att avsluta här. 1937 hade hon en vision om sin egen kanonisering och festen för Guds barmhärtighet. Där hon såg att heliga Petrus faktiskt var där och viskade i den heliga faderns öra. Var detta Guds önskan att genom heliga Petrus säga till den heliga fadern, alltså påven, att införa denna fest och att tillkännage den? Tja, det var inte planerat, men Johannes Paulus den andre proklamerade det den dagen. Så, wow, det är kraftfullt att tänka på. Helge Paulus viskade i hans öra för att tala om för honom att göra det. Fantastiskt. Nu dog Faustina av tuberkulos den 5 oktober 1938, vilket är hennes festdag som vi sa. Bara 3 år senare förde en mariansk präst, fader Josef Jambowski, Divine Mercy-materialet på en mirakulös resa till Förenta staterna från Polen. Och vid slutet av 1941 trycktes miljontals Divine Mercy bönekort och nådde till och med Filippinerna och andra platser under andra världskriget. Och det var så det hela började. Nyckeln var föreningen av Marian Helpers som startades 1944 i Stockbridge. Och ja, det är sant att Rom år 1959 hade ett förbud mot cirkulationen av bilden och skrifterna som marknadsförde Divine Mercy. Men detta förbud upphävdes 1978 när det upptäcktes att det var en felaktig översättning som orsakade det. Så strax därefter smugglade fader Serafim ut bilder från dagboken och lät dem översättas till engelska. Så Gud ville att detta budskap skulle spridas över hela världen. Så Johannes Paulus den andre, den fantastiska påven, sa, citat: "Det är precis till denna fattiga flicka, en flicka från ingenstans, som Gud anförtrodde uppdraget att tillkännage det viktigaste budskapet från 1900-talet till hela världen." Vad var hennes uppdrag? Att lära oss om förtroende, tillit och barmhärtighet och nåd. Och Divine Mercy blev då en av de största gräsrotsrörelserna i den katolska kyrkans historia.